hjärtan som slår. Hör jag om klockan så sakta slår. Ja, nyårsfesten i Norrköping har förstås tagit oss en bit in på det nya dygnet och därmed också på det nya året. I kanal 1 pågår ännu en dryg timme den amerikanska långfilmen Dödligt vapen. Men vi här i Sverigekanalen, vi tackar för oss och med ett fyrverkeri önskar vi er en god natt och ett riktigt gott nytt år. Thank you.